Ännu en fördel med OLED är ju att du kan göra dem otroligt tunna. Våra TV-apparater till exempel är så tunna som 4 mm, vilket är ungefär hälften så tjockt som en smartphone. En annan bra grej med OLED är ju att den är väldigt flexibel, för det är ju egentligen en plast. Så det du kan göra med ett väldigt tunt plaststycke, det kan du även göra med en TV-apparat. Bakom mig här så har jag ju världens första 77-tums 4K OLED som är flexibel. Det innebär att med en knapptryckning på fjärrkontrollen så kan du välja att ha den antingen platt eller kurvad.